Ja, men då var det dags för ännu en matte 1B-inspelning och den här gången är fokus på geometridiagnosen. Och för de som inte vet vad jag snackar om då så kan man titta på den här länken där själva frågorna ligger. Det är 6 stycken frågor som på något vis utgör ett litet stickprov av vad det här kapitlet innehåller i matte 1B. Och jag har ju en tendens att ibland vara lite långrandig, men jag ska här försöka att både göra dem hyfsat begripliga, hoppas jag, och samtidigt inte dra iväg, vilket känns som en liten utmaning. Låt oss därför inte ägna så mycket tid åt att babbla om att jag inte ska babbla, utan börja med uppgift 1. Uppgift 1 handlar om 2 stycken trianglar som har gått ihop och bildat en större triangel. Den stora triangeln är tydligen rätvinklig, vilket markeras med den där lilla fyrkantsgrejen, och de 2 mindre trianglarna som har gått ihop är likbenta. Begreppen här är ju som grundläggande för att man ska ha en känsla för hur det här hänger ihop. Likbent rent allmänt handlar om en triangel vars ben är lika långa. Det är lätt att associera till någon slags människofigur som har 2 ben. Eller en tupp om man vill. Någonting som har 2 ben i alla fall har gett namn åt den likbenta triangeln. Helt oavsett hur den här människofiguren är roterad så kommer de här benen att vara lika långa. Och enligt den här uppgiften så har vi 2 stycken sådana här benuppsättningar. Den ena är där uppe i toppen. Och för att då visa att det är just de som är benen så har man satt ut de här strecken. Så det där lilla strecket markerar att de där hänger ihop, de bildar ben. Den andra sån här figuren är väldigt mycket mer spagatig, eller vad man nu säger. Notera att man inte behöver rita ut själva människan när man pratar om rätvinkliga eller likbenta trianglar. Men bara för syns skull så gör jag det. Det här handlar alltså om någon som har... Oj, hur ska jag lyckas få ihop det här? Ja, men hyfsat. Ja, men precis. Någon som har ställt sig typ sådär. Och det är de 2 trianglarna som har bildat den där stora triangeln. Så låt oss då markera vilka 2 som var ben här också, bara för sakens skull. De är markerade med 2 streck, bara för att visa att det är just de som hänger ihop. Och jag vet att trianglar har 3 sidor och ben är bara 2 stycken. Det är som underförstått att man tänker sig själva marken också, som den sista. De 2 trianglarna ligger sådär, och det som då är viktigt är att vid alla likbenta trianglar så kommer de här vinklarna som uppstår mot marken att vara lika stora. För de är i någon mening bara spegelbilder av varandra. Så vid likbenta trianglar så gäller att det man brukar kalla för basvinklarna är lika. Och med det menar jag helt enkelt att om vi tänker oss den där individen igen och tänker oss den triangel som man får om man drar ihop benen eller ritar marken, så får man en vinkel på respektive sida och de kommer alltid vara lika stora eftersom det var någon mening samma figur som är på andra sidan också. Så basvinklarna är lika. Det är en förutsättning som vi behöver här, och sen kommer den grundläggande kunskapen om att lägger man ihop alla 3 vinklar i alla trianglar så får man alltid 180 grader. Och det är det som ofta är nyckeln till sådana här situationer. Vinkelsumman, som man brukar kalla den, halvt varv. Kan man ibland roa sig med att bevisa, men det ska vi inte ägna oss åt här. En annan viktig sak att förstå här är det som kallas sidovinklar. Och sidovinklar är i praktiken bara 2 vinklar som råkade sitta ihop och som någon hugger sönder. Så låt oss illustrera det också. Summan av sidovinklarna är fortfarande ett halvt varv. Och det där brukar ju låta sig göra ganska levande om man tänker sig ett halvt varv. Ser det ut så här. Och så kommer någon och hugger. Haja! Då får man 2 stycken delar. En i det här fallet stor gul del och en
lite mindre grön del. Men det man kan konstatera är att de delarna kommer fortfarande att utgöra samma pussel när de sätts ihop. Så den gula och den gröna kommer tillsammans att bli det där halva varvet som vi hade från början. Och det spelar ju som ingen roll hur många pusselbitar man hugger sönder det där pusslet i. Sätter vi ihop allihop igen så kommer vi få det där halva varvet som man utgick från. Det är de tre bassituationer som man bör kunna behärska när man hanterar vinklar på ett eller annat sätt. Låt oss då se hur de dyker upp i just den här uppgiften. Ja, det första jag tänker här är att den där gula triangeln har två stycken kända vinklar och den tredje söks som x. Så den gula där kan vi tänka oss som någon slags vinkelsumma. Det vill säga den där är 90, den där är 45. 90 plus 45 är 135. X måste vara det som är kvar. Men man kan lika gärna tänka att den där ska vara likbent. Vilket innebär att den där 45:an, den ena basvinkeln, måste vara lika stor som den andra basvinkeln. Så vi har två möjligheter att härifrån komma till vinkeln X. X är lika med den andra basvinkeln. Som måste vara lika stor. Eller den sista vinkeln där två är kända. Går precis lika bra. I det fallet, de som var kända var 90 och 45. Och eftersom de ska bli 180 så måste den sista pusselbiten i det lilla pusslet vara en 45 gradare till. Så det känns som den naturliga starten på en sån här uppgift. Att på något vis se att vinkeln X måste vara 45. Sen så skulle vi behöva ha koll på antingen Y eller Z. Och då vågar jag påstå att här finns såna här sidovinklar. Vi har ett halvt varv. Fast någon har snurrat det halva varvet. Ofta brukar man ju försöka tänka sig de här halva varven på det där sättet. Men här har man tagit det halva varvet. Tagit det lite snett. Det är fortfarande 180 grader. Befinner sig nu typ där. Och sen har man i det halva varvet huggit sönder det med ett stort hugg. Sådär. De två pusselbitarna är dels den där X-biten och sen har vi den lite större Y-biten. Så att X och Y ska tillsammans vara 180 rackare. Alltså ett halvt varv. X plus Y är så kallade sidovinklar. Vilket alltså i klartext betyder att den där var 45. Den här är då Y. Alltså måste Y vara det som fattas på det där halva varvet. Vilket blir 135 grader om jag nu räknar rätt. Låt oss för syns skull ge Y lite färg också. Här har vi Y, så. Jättebra. Och då återstår ju bara att ta reda på Z. För nu vet vi att Y skulle vara 135. Och Z är ju då en av basvinklarna i den där lite mer spagatiga triangeln. Eftersom båda basvinklarna tillsammans ska bli de sista delarna av triangelns 180 grader, om man uttrycker det så, så kommer de vara lika stora. Så att vi kan väl i någon mening tänka att Z är en av basvinklarna till den där triangeln som alltså är ganska ganska utspretad, eller vad man nu ska kalla det. Och vi vet nu att vinkeln här uppe ska vara 135. Vilket jag vågar påstå innebär att den andra basvinkeln ska vara lika stor. För det gäller för alla likbenta trianglar. Och därmed kan vi konstatera att ett Z plus ett till Z utgör de två pusselbitarna där nere. Lägger vi till 135 så har vi kompletterat en triangel och då vet vi att svaret ska bli 180. Det här är en ekvation som inte är så himla krånglig. Två stycken zetor ska utgöra skillnaden mellan 180 och 135.
det vill säga 45. Ofta tänker folk här bara att 180 minus 135, det är så mycket som är kvar av pusslet. Dela upp det på två lika stora delar utan att ställa upp någon ekvation överhuvudtaget. Och det går precis lika bra, bara man har koll på varför det hänger ihop. Nu har vi rätt ut grundläggande vinkeluppgift. Man behöver ju inte skriva så här mycket på en sån här uppgift. Och det bådar inte så himla gott om jag ska försöka hålla mig kortfattad om jag babblat 10 minuter på en uppgift. Men förhoppningsvis hängde ni med på själva uppgiften. Ett sätt att lösa mitt babbel kan ju vara att man sätter en sån här video på att spela upp snabbare. Då kanske det går att hänga med utan att somna. Jag vet inte. Nästa grej som man tar upp i matte 1b geometrikapitlet handlar om speglingar. Och i det här fallet spegling av en figur. Det skulle lika gärna kunna varit spegling av punkter eller rotation är också en sak som dyker upp. Men i det här fallet var det bara spegling. Och det handlar i praktiken bara om att tänka att givet att den här figuren står och speglas i någonstans så ska vi rita spegelbilden. Och var spegelbilden hamnar beror ju förstås på vilken spegel vi tittar i. Och det är därför som det i det här fallet finns tre olika föreslagna speglar. Den ena är x-axeln. Det är den där. Nej, inte riktigt den där. Den andra är y-axeln. Oj, vad rak och fin. Det är den där. Och den sista, den lite snea spegeln då, är den här linjen. Som man lika gärna hade kunnat ge som en ekvation. Man hade kunnat säga rita ut speglingen i linjen y lika med x. Som det där skulle varit. Eller f av x lika med x, om man så vill. Men givet det här tänket så ska man nu bara försöka få en känsla. Hur ser det ut på andra sidan? Och det ser alltid likadant ut på andra sidan som det gör på första sidan. Vilket helt enkelt innebär att om det nu är två rutor till spegeln på den sidan så ska det också vara två rutor till spegelbilden på andra sidan spegeln. Så det nedre strecket på den här kommer ha en spegelpunkt där. Gör man då det tänket en gång till? Fast det var ingen bra färg. Så ser man att här är det uppenbarligen fyra rutor. Ja, men då ska det väl vara fyra rutor på motsvarande sida på spegeln. Så då hittar vi nästa streck. Och sen kan man då komplettera sin figur. Den ska vara tre lång. Och sen ska den svänga ett steg. Så det där borde innebära spegelbilden på den sidan. Samma tänk på den här. De tre första rutorna har ju inget avstånd alls till spegeln. Så det är väldigt tacksamt. De sitter som ihop. Och sen sticker det ut en ruta och så går det upp. Där skulle speglingen i y-axeln vara. Och den sista då, speglingen i den där snea linjen. Antingen får man ju som vrida huvudet. Eller vrida pappret brukar vara att föredra när man har en sån här. För det ska alltså vara så att avståndet till spegeln ska vara detsamma på båda sidor. Så det där hörnstället ska alltså ligga där. Och gör vi det tänket med alla punkter så kommer den här punkten ha sitt lilla avstånd till spegeln. Lika långt på andra sidan betyder att den ska vara där. Och det där hörnet, det ska ha som två sådana här sned. Så det ska det vara två snedsidor där också. Och sen kan man ju mer eller mindre dra ihop den. De ska sitta ihop, det motsvarar den sidan. Sen ska den svänga till, det motsvarar den där. Och sen ska den gå ihop och så ska den bli färdig. Så det där skulle vara någon slags spegling av den. Men notera att det alltså går lika bra att vrida pappret på den där och rita utifrån spegelbilden. Och jag skulle väl
kvadratcentimeter, eftersom det uppenbarligen är 5 gånger 4 rutor, alltså 20 rutor. Och nu undrar vi hur stor del av området som utgörs av den där färgade triangeln. Så svaret här kommer alltså inte vara en area, utan det kommer vara någon slags förhållande, någon slags procenttal om man så vill. För vi undrar hur många procent om man så vill, eller om man vill svara i decimalform, eller om man vill svara i bråkform, lika med andel till exempel procent eller bråk. Men vi är alltså inte ute efter ett visst antal kvadratcentimeter här, utan vi är ute efter hur stor del av den här. Och vi kan väl uppskatta att det är det typ hälften kanske som är grönt av den. Kan förvänta oss ungefär 50% kanske med någon slags ögonmått. Men för att få veta det matematiskt framberäknade värdet ska man helt enkelt tänka, hur stor är den där triangeln? Hur många rutor består den av? Delat på hur stort är hela området? Och hela området vet vi redan är 20. Så det är ganska lugnt. Triangeln är det lättaste sättet att räkna på den, är att ta basen gånger höjden delat på 2. Men ha lite fantasi här. För det är ju ingen som säger att bas, för skulle, de flesta tänker väl att det där är basen och det där blir höjden. Fast det är ju väldigt jobbigt sätt att se på saken. Kan vi inte bara vrida på perspektivet och tänka att ja, men den där kan väl vara bas. Och i så fall så är den höjd. Det går väl alldeles utmärkt. På samma sätt som man kunde vrida på pappret när man håller på med symmetrier och rotationer och sånt där. Så kan man väl göra det här också. Och när man väl vet det där, ja, då ska man tänka basen gånger höjden delat på 2. Basen gånger höjden delat på 2. Och i det här fallet så handlar det alltså om basen som nu är 5 rutor. Höjden som är 3 rutor. 5 gånger 3 är 15. 15 delat på 2 är 7,5. 7,5 tjugondelar är väl så stor den är. Här kan man väl öva på att skriva i procentform om man vill. Och man kan dessutom, om man tycker det är roligt, prova att göra det utan miniräknare. Då skulle ju knepet vara att man ska se till att det står 100 där nere. Men det här är ju ett fullgott svar. Man behöver inte gå längre än så här. Men om man vill kan man tänka att vi förlänger allting med 5. För att det ska stå 100 här nere så ska 20 gångras med 5. Då ska också den där uppe gångras med 5. Vilket innebär 5 gånger 7,5 som är 5 gånger 7 är 35 plus de där 2,5. Så 37,5 eller 37,5% för procent och delat på 100 är samma sak. Så 37,5% känns som en min uppskattning om att det skulle vara hälften var inte riktigt sann, men ja, inte helt galen ändå. Hur stor är triangelns omkrets? Då vill vi veta hur långt det är runt den här. Och ett vanligt missförstånd här är att tro att det kommer bli något heltal. Det skulle det ha blivit om vi hade hållit oss längs rutnätet. Då skulle det alltid ha blivit heltal. Men här så gör man ju genvägar. Man kör lite, liksom, när man har kommit hit så tänker man att det är för jobbigt att gå längs rutnätet. Så därför kör man istället någon slags snedväg. Och i samma stund som man gör det så är det högst troligt att svaret inte längre blir ett heltal. Och för att komma fram till svaret i sådana lägen så använder man sig av Pythagoras sats. Så rent generellt då för att beskriva omkrets är det så långt det är runt. Först behöver vi veta hur lång den sidan är. Det vet vi redan. Sen behöver vi veta hur lång den sidan är. Och avslutningsvis hur lång är den sista stumpen. Och den där första, den som i min förra figur hette basen. Ja men den är ju given. Den är ju bara 5 rutor lång. Men nu kommer då den här diagonalen, den här sneda saken. Och för att veta hur lång den är så får man ju försöka tänka att den här är hypotenusa. Inte i den triangel vi har här, för den har ingen hypotenusa. Hypotenusor finns bara i rätvinkliga trianglar. Men den är hypotenusa i triangeln
Att man liksom inte tar den här sneda genvägen utan man går längs rutnätet ända till hörnet och sen går rakt ner. Förhoppningsvis ser ni det. Betyder i klartext att man alltså skulle kunna gå dit och dit. Och då innesluter man en rätvinklig triangel där uppe. Och det är den rätvinkliga triangeln vi utnyttjar. Och den vet vi att den har 3, 4. Så man skulle gått 3 ditåt, 4 ditåt. Hypotenusan av den där ges av Pythagoras sats. 3 upphöjt till 2 plus 4 upphöjt till 2. Ja, då får vi den där upphöjt till 2. Om vi nu ska kalla den, kanske ge den ett namn istället för bara en färg. Varför inte x? Så x upphöjt till 2 ges av det där och det får vi väl räkna ut. 3 upphöjt till 2 är 9 plus 4 upphöjt till 2 är 16. 9 plus 16 är 25. Så nu vet vi hur lång den där sidan upphöjt till 2 är. Ja, då vill vi knäcka hur lång den är genom att ta roten ur det svaret, vilket är huvudräkning i det här fallet. Roten ur 25 är 5. Så den var också 5 i det här fallet, vilket säger att den här triangeln faktiskt var likbent. Men det var ju mer än vad vi egentligen ville veta. Nu återstår att ta reda på den där sista sidan, alltså den. Den där längst ner. Den sidan får vi med hjälp av samma resonemang. Att istället för att ta liksom snedvägen så tänker vi att den är hypotenusa i triangeln, den där triangeln, där alltså den där snedvägen. Och vi får titta i figuren för att se hur de andra är. Det är 3 rutor åt höger, det är en ruta upp, så då är det väl helt enkelt måtten 3 och 1 som gäller. Och därefter kör vi Pythagoras sats igen. Låt oss ge den ett namn, till exempel y. Så säger vi att y upphöjt till 2 ska vara 3 upphöjt till 2 plus 1 upphöjt till 2. 9 plus 1 är 10. Och nu vet vi hur lång den där är upphöjt till 2. För att veta hur lång den är så tar vi roten ur. Den här gången tar vi det inte i huvudet. Roten ur 10 är, om jag minns rätt, ungefär 3,16. Men man kan ju med fördel svara roten ur 10 och behålla det matematiskt exakta svaret. Och så får den som ja, eventuellt vill slå ut det på sin miniräknare. Okej, nu har vi de tre sträckorna. Så nu behöver vi bara lägga ihop dem. Av våra uträkningar kom vi fram till att den där var 5, den där var 5 och den här är roten ur 10. Så omkretsen blir 5 plus 5 plus roten ur 10. Omkretsen blir 5 plus 5 plus roten ur 10. Vilket är då, om jag nu räknade rätt, 5 plus 5 är 10. 10 plus 3,16 är väl ungefär 13,16. Men vi skulle avrunda till en decimal så då borde det bli 13,2 centimeter. Och det här var alltså den första femman, den andra sneda saken som råkade vara lika lång, vilket faktiskt var inte alls något självklart. Det var det där, de där tre som vi la ihop. Men tänket här är att Pythagoras sats ger oss alltid den sneda sidan när vi tänker oss de två vinkelräta sidorna. Man får försöka se de här vita trianglarna istället för den där färgade triangeln. Hur lyckas jag? Ja, inte jättebra, men nu är det inte så himla mycket kvar å andra sidan. Symmetritänket har vi redan pratat om i form av spegling, men här kommer det med begreppen symmetrilinjer. Och det här är ju en nationell provuppgift, nästan. Jag gjorde ju två varianter av den här diagnosen, så att här gjorde jag faktiskt andra trafikmärken än de som är på det släppta provet. Spelar ingen större roll, det är exakt samma frågeformulering och det är precis samma tänk. Symmetrilinje, låt oss påminna oss om vad det går ut på. Det är helt enkelt ett sätt att skapa en figur med hjälp av spegling. Den klassiska smiley-figuren, om vi tar den som exempel. Jättefin smiley. Den kan ses som att man istället bara ritar en halv smiley.
Frågan är om jag ritar den här för snabbt. Nej, titta. Fick jag med den där. Och så ritar vi även munnen på den. Och nu känns det som att den här figuren blir kanske inte helt klockren. Men enligt tänket så ska vi nu kunna ta en likadan figur. Flippa den. Sätta ihop dem. Och konstatera att om det går att göra så, då har vi en symmetrilinje. Men det förutsätter att varje punkt verkligen blir en identisk kopia. Så i någon mening kan man ju tänka sig en sån här barnteckning där man har ritat typ en fjäril genom att kladda på ena sidan, vikt ihop pappret, bloffat ut färgen, vikt ut pappret igen. I det här fallet skulle alltså det här varit den pappershalva som vi ritade. Vek ihop pappret längs det där strecket var vi skulle få en massa färgbloff. Så här. Och då skulle vi ha fått den där andra sidan. Då gäller det att titta på de här figurerna utifrån det perspektivet. Kan vi skapa de här genom att vika ihop en sida och få den andra? I så fall har vi hittat en symmetrilinje. Och i första ska man prata om att vi ska få hela figuren. Vi ska alltså få innehållet också. Då påstår jag att A här är en tydlig symmetri åt det där hållet. Tar man den vänstra, viker ihop den, så kommer man att definitivt att få den högra. Men skulle man försöka göra samma sak längs den där linjen så kommer det inte stämma. Eftersom då får man någon konstig... Ja, vad får man? Då skulle man få en spegling åt det där hållet. Som jag inte ens orkar rita, för då blir det en så bluffig bild. Så därför konstaterar vi att den enda symmetrilinjen som finns, givet den där infon, är den som jag har markerat. I B, ja, nu ska vi alltså få det där gula strecket att hamna på rätt ställe. Så i B kan vi också tänka oss att vi helt enkelt har vikt ihop den på det där sättet. Eftersom det är lika långt från kanterna för att komma till strecket. Men vi skulle också kunna skapa den där figuren genom att ha vikt den åt det... Bra med okalibrerad tavla. Men åt det där hållet. Då kommer också de där stämma. Så det finns två stycken symmetrilinjer. C. Ja, i figur C. Så ska vi nu försöka tänka att vi ska få ihop den där gubben. Herr Gårman som man kallades under min tid. Genom att vika ihop den där på något sätt. Och eftersom här går man själv inte är symmetrisk så kommer det inte gå hur man än gör. Så där finns det inga symmetrilinjer alls. Alltså i klartext en nolla på den. Och tittar vi på det så kan vi ju snabbt se att stopptexten gör att det kommer aldrig att gå att vika den där på något sätt. För skulle man göra det skulle man få antingen ett S eller ett P på fel ställe. Så där kommer det inte heller finnas några. Nu kommer då den som brukar anses lite svårare. Ja, jag fick lite vaktmästarbesök där av något oväntade avbrottet. Okej, nu kommer B-uppgiften, den som brukar anses, eller B, den där andra uppgiften, den som brukar anses lite svårare. Därför att här gäller det att ha lite perspektiv på tillvaron. Nu står det nämligen... Vi ska endast ta hänsyn till den yttre formen. Vi ska alltså strunta i det som finns där inne. Och då ska vi ställa oss frågan, kan vi nu vika ihop den på mer sätt än vad vi nyss kunde? Och för att hjälpa vårt sinne så har jag fuskat lite, vilket jag vet att man kanske inte kan, men det är bara för att illustrera. Det är det här vi är ute efter. Vi ska helt enkelt skita i det som står där inne. Så kör vi nästa paus. Oj, vilket spännande hopp i tid här. Diverse klassrumsbyten och lektioner och annat sådant senare. Vilket gör att den här meningen nog blir ganska klippt. Men det jag skulle säga är att det som brukar vara svårt här är alltså den här uppgiften. När man ska bara ta hänsyn till den yttre formen. Och jag har fuskat lite och tagit bort allt innehåll för att vi lättare ska kunna bara se den där yttre formen. Okej, om vi tittar på symmetrilinjerna i A så kan man konstatera att den antingen är ett resultat av det som vi hade tidigare. Men den kan också vara ett resultat av den där. Eller den där. Därför att i praktiken inte är någon skillnad på de tre sidorna. Vi kan vrida till den där och få samma figur igen. Så de tre möjligheterna ger oss tre symmetrilinjer. I B-fallet, ja, då kan man försöka tänka sig att en cirkel
kan ju fås genom att helt enkelt ha två stycken sidor på det där sättet. Och vi kan ju också tänka oss någon slags variant att vi vrider till en grad och hela tiden återskapar samma cirkel. Men faktum är att vi behöver ju i det fallet inte tänka så himla långt för att konstatera att vi kan ju, hur vi än väljer att vrida, alltid hitta, alltså om vi inte tänker att alltså vi sätter en vid 1 grad, vid 2 grader, vid 3 grader, vid 4 grader och så vidare, så skulle man kunna sätta en vid 1,5, vid 2,5, vid 3,5, och man skulle kunna sätta en mittemellan dem, och man skulle kunna sätta en mittemellan dem. Så man kan i det här fallet helt enkelt sätta ut hur många som helst. Oändligt många är rätt svar. Det finns liksom ingen begränsning på hur många sätt man kan klippa den där och få två likadana halvor. Och det brukar man ju i mattespråket använda en sån här liggande åtta för att beskriva oändligheten. C-uppgiften. Ja, en kvadrat kan antingen ses som att man klipper den på mitten eller på det där sättet, eftersom det är samma form. Men man kan också tänka sig de här diagonalerna. Väldigt bra ritad. Den är inte lika, men vad skitsamma. Man kan dra de här diagonalerna. Därför att om vi nu tänker oss att vi klipper längs diagonalerna så kommer den här punkten att vikas upp och hamna på den där punkten. Så det funkar att ta dem längs hörnet. Det förutsätter dock att det är en kvadratisk form. För annars om det vore en rektangulär form som inte är kvadratisk, ja, då skulle den där punkten inte hamna på motsvarande ställe på andra sidan. Ni kan ju provrita en rektangel som är betydligt mer avlång och se om ni får ihop det tänket. Men här blir det alltså 1, 2, 3 och 4. Och faktum är att det sätter fingret på en allmän regel, att har man det som kallas liksidiga månghörningar, det vill säga sådana här där alla sidor är lika, då kan man alltid dra slutsatsen att det kommer bli lika många symmetrilinjer som det är sidor på den. Så vår triangel, liksidiga triangeln, hade 3 stycken, vilket också gav oss den där trean. Vår kvadrat med 4 sidor, också lika långa allihop, kommer ge oss den där fyran. Så med det tänket kan man ganska snabbt fuska sig fram, eller snabbvägen få fram till den här stopptecknet utan texten är i praktiken en åttahörning. Det finns så att säga 8 stycken. Att hitta alla de 8, ja, det är helt enkelt göra samma resonemang som vi gjorde med kvadraten där. Att dels konstatera att vi kan dra ett streck i mitten på varje sån här sida och så kan vi dessutom ta från hörn till hörn. Så kommer det gå jämnt ut. Så det där borde vara de rätta svaren på den här. Symmetrilinjetänket kräver att man har någon känsla för att spegelvända figurer. Då återstår bara den sista uppgiften här. En klassisk A-uppgift där man har fått en cirkel och en halvcirkel som är placerade i varann. Men i bilden till höger så visas hur halvcirkeln ser ut och hur cirkeln ser ut. Och tydligen är det så att givet de här förutsättningarna så är deras area lika stor. Den här stumpen här uppe är alltså lika stor som de där, om man så vill. Och sådana här uppgifter bygger ju på att man försöker jobba med x utan att blanda in siffror. Det anses ofta som att man går ner lite grann i bevisföring, ganska tydligt faktiskt, när man blandar in siffror istället för x. Vi behåller x:et. Man vill nämligen visa på generaliserbarheten, att det spelar ingen roll vad x är för siffra. Så länge det är ett positivt heltal, en positiv siffra överhuvudtaget. Vid negativa siffror så går det liksom inte att skapa den här situationen. Så för positiva x-värden så ska det här gå ihop varje gång. Och då kan man ju inte testa alla x-värden, utan då vill man helt enkelt visa att jobbar vi med x som bokstaven x så kommer det gå jämnt ut varje gång. Så blanda inte in siffror istället för x. Det man däremot vill göra här, det är att man vill skapa ett uttryck för arean hos cirkeln. Och med formelbladet till hjälp, eller sina minnen, så vet man att cirklar ges av pi gånger radien upphöjt till 2. Radien hos cirkeln är enligt den där figuren
från mitten ut till kanten, x. Så arean hos cirkeln ges av pi gånger x upphöjt till 2. Arean hos halvcirkeln, ja, där finns det däremot ingen hjälp på formelbladet. Men en halvcirkel är i praktiken bara en hel cirkel delat på 2. Så det blir pi gånger dess radie. Och så delar hela svaret på 2. För vi vill inte ha den där undre halvan utan bara den övre halvan. Och dess radie är den där. Låt oss ge den ett namn då. Kanske stora R kan vara något. Pi gånger stora R upphöjt till 2 delat på 2. Men nu verkar det inte som att vi kommer så mycket längre. Men här kommer själva knepet. Vi ska på något vis hitta ett samband mellan hur lång x är och hur lång stora R är. Och det sambandet kommer av att vi drar ihop den där punkten med den punkten. Med m, oj, det var inte alls så jag ville göra. Vi drar det där strecket från m till den. Därför att när vi gör det så får vi en rätvinklig triangel där. Så att givet den rätvinkliga triangeln så fick vi veta att sidorna var, det här är då M, själva mittpunkten på den. Den sidan var X lång, den sidan var X lång. Hur lång är då den här sneda sidan? Ja, en radie hos en cirkel är ju sån att från mittpunkten ut till själva cirkelbågen så är det alltid en radie. Så den lila sträckan kan vi absolut få genom att åka rakt åt höger, eller rakt upp, eller snett, så länge man stannar på cirkelbågen. Och det där är ett typexempel på att man har åkt snett och stannat på cirkelbågen. Så den där sträckan är den där stora radien. Och det är här nyckeln till uppgiften finns. Eftersom det här är en rätvinklig triangel så kan vi använda Pythagoras sats. Kanske känns svårt när vi inte har några siffror, men det är precis samma princip. Den sidan i kvadrat, den sidan i kvadrat, vad de än heter, ska ge den där sneda sidan. Så här ser vi att r kvadrat är detsamma som två stycken x kvadrat. En x kvadrat plus en till x kvadrat är två stycken x kvadrat. Faktum är att nu är vi nästan klara här. För r kvadrat kan kännas jobbigt, vi har ingen siffra på det. Men det är ju det som har dykt upp i våran formel här. R kvadrat som en helhet är den där. Så härifrån kan man då tänka att allt det här resonemanget med den rätvinkliga triangeln gav oss att arean hos halvcirkeln är pi gånger vårat r kvadrat, som alltså är 2 gånger x kvadrat enligt Pythagoras sats. Pi gånger vårat r kvadrat, pi gånger grön klump delat på 2, och grön klump påstod vi alltså vara detsamma som 2 x kvadrat. I det här fallet så kan tvåan förkortas och vi landar i pi gånger x kvadrat, vilket var precis det uttryck som gällde för arean hos cirkeln. Så nu har vi konstaterat att arean hos halvcirkeln är detsamma som arean hos cirkeln, och det var det som skulle visas. Vilket skulle visas? En A-uppgift som bygger på det här att man försöker hitta igen rätvinkliga trianglar. I det här fallet fanns det en liten hjälp därför att det var en rät vinkel utritad. Men det gäller ju också att kunna hantera sina x-kvadrat och sina r-kvadrat och kunna ställa upp Pythagoras sats med bara bokstäver och så vidare. Så det ställs vissa krav för att få ihop en sån här uppgift. Men för
förhoppningsvis är inte tänket helt omöjligt att hänga med på. Därmed har jag plöjt igenom den här diagnosen. 47 minuter. Det går aldrig särskilt fort. Men kanske blev det begripligt och förhoppningsvis går det att spola och förhoppningsvis går det att köra i snabbare hastighet och så vidare.